Karlsson vänder. Det finns yta där borta för Lisa Johansson. Sämre puckmottagning. Åh, vad viktigt att Sara Gran klev fram där. Hon gjorde sig stor, gick långt ut. Och vinkeln blev sämre när det skickas ner en puck där till icing. 4 minuter kvar. Åh, herregud. Helt plötsligt så öppnar matchen upp sig. Har inte gjort på de första 56 minuterna på det här sättet. Men då böljar det helt plötsligt. Och det är ett spel som passar Japan med sin skridskåkning. Ganska bra. Ja. Viktig räddning också av Gran. Här känns lite bättre med den första formationen och tekningen fast som bra. Nordin vinner också tekningen. Lindberg. Skotten 29-13 i den här matchen till fördel för Sverige. Engström. Sverige försöker lägga ner djupt och står tyvärr linjedomaren i vägen. Kanske blir till fördel för Sverige ändå till slut. Återstår att se. Starkt av Nordin mot två japanska. Understödet kommer till slut där också. Från Rask som gräver och gör det förtjänstfullt. Ta hjälp av Winberg. 3,5 minut kvar. Gärna press nu mot Japan med de här tre forwardspelarna inne på isen. Det är uppenbarligen de som ska göra det nu. Holmgren, det finns yta där centralt. Studsande puck, Sverige behåller den och pressen i offensiv zon. Julien Persson vänder upp, 3,10 kvar. Uppoffrande igen utav Japan. Det är några riktigt trötta spelare också i Japan som är inne på isen. Kom ihåg att det var en icing-situation också sen tidigare. Nordin. Närkampar där mot Seki. Winberg, Rask och det är blytunga ben på sina håll här i Japan. Sätt press på Toko nu då, om ni orkar. Ja, trötta svenska spelare också. Bra byte av första formationen. Och ingen svensk spelare går ner och sätter press. Toko. Det kan bli ett läge då för Japan. Där fanns hon, Yoniyama, som har gjort ett mål tidigare i matchen. Toko igen. Och Japan åker och byter. Titta nu på det som händer här. Vi har en utvisning med 2.07 kvar. En charging-utvisning. Men varför i all sin dar tar Sverige återigen en sån här utvisning? Ja, och Sverige har spelat på gränsen väldigt många gånger och haft tur att inte åka på någon utvisning tidigare. Och fortsätt på fullföljning där. Den är såklart. Det är omöjligt för domaren att inte ta den. Erika Gram. Ja. Den bedömningen är inte bra utav Erika Gram och det är oerhört jobbiga minuter som återstår. Där Japan alltså vid mål tar ledningen och med stor sannolikhet skickar ner Sverige i den näst högsta divisionen. Nej, nu ska vi inte ta ut några sådana. Nej, stor sannolikhet. Ja. Det kan ju komma i slutsekunder av utvisningen. Ja, det är bra att du är positiv. Det är helt rätt. Japan, vet vi, har varit bra i numerärt överläge. Sverige mediokert i numerärt underläge. Mm. Och nu är det viktigt med tekningen som vi har pratat om tidigare. Vi tyckte det var spännande i början av matchen här. Ingenting mot vad det är nu. Sabina Kyller då. Och Japan tar hand om pucken. Oh. Och då har vi säkert Toko på skottläge igen. Vi har pratat om dem tidigare, nummer 4 respektive 14. Här är det 14 Toko som skjuter. Olivia Karlsson är där. Se om hon kan vara stark i närkampsspelet. Sverige överbelastar rätt så rejält. Olofsson får hjälp där utav Kyller. Ja, så bra. Ut nu då. Hon tänkte skicka iväg pucken och ångrade sig. Och Japan behåller pressen. Kyller gör det så bra. Vänder bort, men har mer tid än vad hon inser där. Toko provar skott. Nej, hon dribblar. Allt hjälp med pucken. Olivia Karlsson trött nu. Det är så många trötta spelare på isen. Toko igen. Håll ögonen på Toko. Bra skott. Det är så pass bra så Japan tar ledningen med 3-2. Sverige drygt 60 sekunder från nedflyttning.
ännu en svensk utvisning.